Håller undan, starkt på pucken. På Holmberg. Cederholm, bra skott har han. Och han sätter dit den, vilket tryck i bössan. Trots frisikt för Olofsson så ser det nästan ut som att Cederholm skjuter igenom honom från den positionen. Det är ett riktigt bra skott från Jakob Cederholm som gör 5-3 för HV71 med mindre än 2 minuter kvar att spela i det läget när Västerås måste gå för en kvitteringspuck, så sätter Cederholm dit 5-3.